Ett. Två. Kör! Starten har gått i V75s fjärde avdelning där invändigt nummer ett Bole Brage. Utifrån laddas sju Järvin SK. Vi hade galopp i inledningen för fyra Modson. Samtidigt som nummer sju Järvin SK har tagit hand om täten följt av ett Bole Brage. I andra spår finns två Sundbonova, tre Sipson. Galopperar längre ner gör tio Rutbo Roffe. På väg upp är för att passera 500 meter. Vi kommer dit med ledande sju Järvin SK på 24,6. Diskvalificerad nummer 10 Rutbo Roffe, Jorma Kontio. Fram via tredje spår 14 Belfax. Längre ner invändigt 8 Tess Prinsen. I andra spår 6 Järvsö Elling. Det är när vi har de här med dryga 800 meter kvar. 15 Torpa Niklas finns där bakom, liksom 11 Nordby Fröj och 12 Stumne Fyr. Ut då på den sista bort till långsidan i Siljans loppet där framme. 7 Järvin SK. Kommer till 1000 meter på 1.23,7. Då är de på gång nerifrån kön. Det är 14 Belfax som alltjämt finns på utsidan om nummer 7 Järvin SK. 6 Järvsö Elling är på gång med sig. 15 Torpa Niklas och nummer 11 Nordby Fröj. De är mycket väl samlade här in i den sista svängen med nummer 7 Järvin SK. Som på utsidan har 14 Belfax i tredje nummer 6 Järvsö Elling. Följt av nummer 15, Torpa Niklas. Längre ner 11, Nordby Fröj. Kommer här vid upploppets början 7, Järvin SK där framme. Med 14, Belfax snett på utsidan. Allt jämt där framme nummer 7, Järvin SK. 14, Belfax finns där. De provar längre ut också med det grepp invändigt för Kilström. Och 7, Järvin SK. Ja, mycket av diskussionen före det här loppet var vem som skulle ta hand om ledningen och det var inte Järvin SK och Örjan Kihlström som var favoriter till att vara just ledaren här, men det sa bara pang så satt Örjan där. Tränare Stian Eilefsen är också med. Och ägare Roger Moe verkar också vara med. Örjan är först in i vinnarcirkeln. Och då säger vi grattis igen Örjan. Tack, tack. Ja, jag sa det innan det här loppet så var det många speltjänster och sådant som diskuterade om vem som skulle ta hand om ledningen. Men de hade fel. För de hade inte er som favoriter till det. Nej, men han är ju snabb i benen här och sen vet man ju aldrig hur... hur man kommer iväg i voltstart, men som sagt hästen är väldigt kvick i benen. Så gick det ändå ganska fort under vägen. Ja, precis. Olsson kom ju fram och ja, höll farten uppe liksom. Och han var lite pigg och gåvillig, min häst också, så det blev hyggligt tempo. 23-1 är ju ingen bluff sådär. Nej, han är, det är en jäkla teknik hästen och väldigt fin form nu. Ja, kul! Ja, då kom du tillbaka ändå, Örjan. Jag gjorde det. Ja, det låter bra det. Stort grattis. Tack. Ska vi ta några ord med Stian också, gissar jag. Grattis! Tack för det!
Kul att komma till Rättvik och vinna V75. Absolut, det var nog det största loppet vi har vunnit här, men jag sa till ägaren på väg uppover. Jag startade här 4 eller 5 gånger för och aldrig förlorat, så vi måste fortsätta statistiken. Jaha, det är här på Rättvik man gör det så att säga? Ja, det är här våra hästar gör det bäst. Ja, det låter ju bra det. Då får ni komma oftare. Ja, vi måste pröva på det då. Ja. Du berättade om hästen 11 år, men det verkar finnas utveckling. Nytt rekord idag? Ja, absolut. Han har kommit tillbaka nu på fullt nivå och virker pigg och glad. Nu har jag bara haft den sedan senaste starten. Han var med mig hem efter det och vi har prövd och gjort sånt som ägaren har gjort det nu. Så nej, det var väldigt moro att han fick den här segern idag. Då blir resan hem till Norge enkel. Absolut, det går lätt idag. Stort grattis. Tack. Järvin SK, Örjan Kihlström, Stian Eilertsen. Vinnare av Siljansloppet, V75s fjärde avdelning. Vänder upp för segerdefilering nu och Bernt Martinsson har delat ut pris, så allting är perfekt.